Hej, Jocke Björn här igen. Björn, vilket program älskar du mest av alla i hela världen? Microsoft Excel. Ja, visst, ja. Bra människor använder Excel. We strive to excel eller något som du brukar säga. Word. Word. Ja. Anyway, så här. Det har hänt lite grejer i Excel. Ja, det har det. Det var du och 3 till som stod i montern och bara yay! Ja. Nej, det var det inte. Det är jättemånga. Fantastiskt verkligen. Ja, nej, men nu, this is go crazy. Ja, man har släppt en information om att man kommer att släppa Office Scripts. Så att det är Office Scripts. Ja, så att man har ju länge kunnat programmera i Excel. Makron och programmera och sånt. Om man kan programmera. Men det är inte alla som kan det. Däremot så finns det väldigt många människor som jobbar med att göra samma sak igen och igen och igen och igen i Excel-dokument. Det kan vara att du ska göra fakturering eller vad det nu än kan vara för någonting. Ja. Men det är väldigt många människor som sitter och gör. Repetitiva saker. Precis, det är ett svårt ord. Så det var bra att du sa det. Tack. Vad man har gjort nu är att man har, du vet Power Automate och Flow och de här. Yes. Det tänket fast direkt i Excel. Så du ska kunna bygga förinspelade, gör så här och sen så kan du använda AI-motorn och connectors-grejerna som finns här för att koppla dina saker mot andra tjänster. Så det är makro fast mycket bättre och det är kodning fast utan att koda? Ja. Så det är low code, no code i fast Excel direkt i Excel. och mot färdiga konnektorer mot andra verktyg och plattformar. Visst låter det magiskt? Ja, faktiskt. Ja. Jag tror att jag kan spara enorma mängder tid hos väldigt många människor. Som idag sitter och gör saker och ting manuellt eller har byggt gigantiska Exceler som använder VLOOKUP och XLOOKUP om man har lite coolare. Vackra saker. Ja, men idag så kan man då inte använda det här. Betyder det också att det vackra och magiska i en fin Excel-formel kommer att försvinna? Nej, det kommer fortfarande finnas kvar massor med vackra Excel-formler. Men förhoppningsvis så ska inte alla behöva lära sig alla de här formlerna utan man ska kunna bara spela in det här istället. Okay. Vill du börja använda det här då? Ja. Det kan du inte. Det är nämligen så här att det här kommer som en preview i slutet på året. Och då menar vi nästa år? Nej, 2019. 2019, det är snart. Det är snart. Det kanske redan har varit idag? Ja, för de har inte släppt datumet ännu och den kommer släppas då till Excel for Web. Så det är inte till själva normala installerade klienter utan det är webbversionen vi kommer komma till. Men då kommer det här vara väldigt bra för många att spara tid och sådana saker. Jag tror väldigt många kommer kunna göra det. Förutom du kanske så kommer lägga ännu mer tid på Excel. Ja, men sen så kommer du eftersom du kör Office 365 kunna köra dem antingen manuellt de här, eller så kommer du kunna schemalägga de här direkt i Power Automate. Eller det vi förut kallade för Microsoft Flow. Det är lite poesi över det här. Ja, men man blir lite charmig. Och det är även därför som, eftersom du kan köra det här i Flow, eller Power Automate, så det är därför den kommer först till Excel for Web. Love it. Faktiskt. Ska vi lägga med lite länkar här också? Vi lägger med lite länkar. Jag tycker det. Bra. Grymt. Tack. Tack. Hej då.